The awful waiter. Den fruktansvärde servitören. Mr. and Mrs. Potty are at a restaurant in Torquay in the south coast of England. Herr och fru Potty är på en restaurang i Torquay, den stad på södra kusten i England. Good evening. My wife and I have a reservation. What's your name, please? Mr. and Mrs. Potty. What a stupid name. I beg your pardon. Nothing. Here are your menus. There's your table. Go and sit down and don't annoy any guests. Goodness me. Charming, I must say. God kväll. Min fru och jag har en bokning. Vad är ditt namn? Tack. Herr och fru Potty. Oh, vilket tokigt fult namn. Vilket galet namn. Ja, ursäkta mig. Ingenting. Här är era menyer. Där är ert bord. Gå och sätt er ner. Och stör inga andra gäster. Oj, jösses. Herregud. Charmerande, måste jag säga. A few minutes later. Några få minuter senare. Have you chosen yet? You look quite fat, madame. So maybe a salad for you? Har ni valt än? Du ser ganska fet ut, frun. Så kanske en sallad för dig? What? Vad? I said you look quite fit. We have excellent salads. Ja, jag sa att du ser ganska vältränad ut. Vi har utmärkta sallader. We both have the tuna pasta, please, and the garlic bread to start. Vi båda tar tonfiskpasta, tack, och vitlöksbröd att starta med. Are you sure? Garlic makes your breath stink. Är ni säkra? Vitlök, det får er andedräkt att stinka. We'll risk it. Ja, vi riskerar det. Would you like something to drink? Mineral water? Wine? Skulle ni vilja ha någonting att dricka? Mineralvatten? Vin? We'd like the house white, thank you. And can I see the manager, please? Vi skulle vilja ha husets vita. Vin alltså. Tack. Och kan jag få träffa den som är chef här? Restaurangchefen. Tack. No. Why not? He is not in this evening. Well, who's in charge? The head chief. Well, can we see him then? No. Why not? Nej, varför inte? Nej, han är inte inne den här kvällen. Okej, men vem är det som bestämmer nu då? Det är restaurangchefen eller huvudchefen. Jaha, men kan vi få träffa honom då? Nej, varför inte? He's at the casino. He's a terrible gambler. Oh, this is outrageous. You're the worst waiter I've ever met. I'm not a waiter, sir. I'm the owner of the restaurant next door. Han är på kasinot. Han är en fruktansvärd spelare. Det här är ju avskyvärt, det är fruktansvärt. Du är den värsta servitören som jag någonsin har mött. Jag är ingen servitör, herrn. Jag är ägare till restaurangen precis bredvid.